Vad är de tre bästa sakerna med geoparken här? Ett, att man lär sig mycket kring geologi, arkeologi, ekologi och kultur. Två, man går i en mycket vacker natur och man får en hänförande upplevelse uppe vid Bronsåldersröset ut över Västerhavet. Där Bohuslän visar sig från sin allra bästa sida. Granitområdet sträcker sig från Gullmarsfjorden i söder till Idefjorden i norr och limmar sig här då upp efter Gnejsområdet i Dalsland. UNESCO, FNs organ för kultur med mera, stimulerade länderna att starta geoparker för att bevara det geologiska arvet, det vill säga berg och annat, istället för att spränga sönder allting. Och då är det så att Sverige har varit lite på efterkälken där, men nu kommer man förmodligen att få en geopark i Platåbergen i Västergötland som kommer på UNESCOs lista och därmed blir världsberömd. Den här geoparken, geoparken Bohusgranit, det kan man säga är en modell av en geopark som visar just på geologin givetvis och våran speciella granit här. Det visar på arkeologi, vi har hällristningar och annat i området. Det är ekologi, det stimulerar, eller visar vi genom dödvidshögar där larver och annat växer fram, kläcks. Och sedan kulturen som ju är det som vi människor sysslar med. Bohusgraniten den är 920 miljoner år gammal, medan då gnejsen den är 1,6 miljarder år. Och det innebär det att när den här kom ur jordens innandömen och bildade den här granitkroppen här så hade man redan gnejsen på plats och den klistrades liksom emot gnejsen. Vi har gjort en slinga tillsammans med en professor som heter Jimmy Stig och den slingan är 2,3 kilometer och startar här i dalgången och går upp till ett bronsåldersröse med en fantastisk utsikt över Västerhavet. Och på den promenaden så finns det ett antal skyltar som berättar just om de här olika ämnesområdena som jag säger. Och särskilt en vacker sommardag när man kommer upp på Bronsåldersröset där och tittar ut över Västerhavet bort mot Väderöarna så är det en fantastisk upplevelse. Ska vi komma ihåg att före då när bronsåldern var, då var havsnivån 15 meter över vad den är idag. Och då kan man ju föreställa sig de här rösena så mäktiga ut för de som kom in och skulle härja och röva här och bli förskräckta och återvände utåt havet igen. Och så vi har också nämningar från stenåldern, stenålders gravar, stenålders boplatser. Vi har här i området finns framförallt boplatser som är markerade på fornsök, alltså Riksantikvarieämbetets information om sånt här. Hur börjar hela geoparken Bohusgranit? Bara på det sättet att min fru och jag var och åkte borta i Norge som vi ofta är, ett fantastiskt land på många sätt. Va? Och då hittade vi ett ställe där det stod geopark och då visste vi inte alls vad det var. När vi kom hem så gjorde vi som ungdomarna, vi googlade och fann att det där var ju spännande. Och då tänkte jag det, att göra en modell av det, det skulle vara väldigt roligt. Och det var en väldigt spännande resa tillsammans med Jimmy Stig när vi skapade parken. Och den invigdes då den 19 juli 2014. Och det var en mycket trevlig och solig invigningsfest. Och sedan har vi haft ett par stycken kulturdagar här och vi har haft lite olika aktiviteter. Men med stigande ålder och lite annat så är det framförallt så att allmänheten kommer hit och vandrar och förhoppningsvis får en liten aptitretare och går vidare och lär sig om de här olika områdena. Vilka personer tycker du ska besöka geoparken här utanför Hunnebo? Alla. Det är mycket lätt att ta sig fram. Det är givet att om man har svårt att gå och så vidare så är det vissa stigningar och annat. Men i övrigt så kan man komma med vanliga skor och gå slingan. Och för barnens del så finns det mängder. Däremot så går det inte att ta sig fram med barnvagnar. Utgångspunkten här är ju parkeringen och entrén och sen går man ner i dalgången. Vad är de tre bästa sakerna med geoparken här utanför Hunnebo?
Man lär sig om geologi, arkeologi, ekologi och kultur. Och sedan så har man en fantastisk natur att vandra i. Och man kan lära sig mycket om olika saker där också vad det gäller växtlighet och fåglar och så vidare. Och sedan när man då kommer upp i vändpunkten vid bronsåldersröset så får man en hänförande utsikt över Västerhavet och Väderöarna. Och då visar sig en solig dag Bohuslän från sin bästa sida.